Varje sak vi lägger till så försvinner något. Och jag har detta mina damer och herrar är vad vi är. Men jag har gubbarna på tv säga de vill ha tre. Alla vill till himmelen men få vill ju dö. Kamma in bildningen men så inga för. Man vill ha sin bit av kakan och man vill äta den med. Folk vill ta tillbaka men väga och ge. Och jag ska spotta pistla som det. Var min sista dag och jag visste om det. Jag kanske hittar svaren i sista. Jag missar så många val att det visslar om det. Listan är lång den som vägen dit och dylik. Kosta vad du vill, det säkerligen ett dyrt pris. Och tänk på det med mesta, det är tydligt. Fel ljud dykt, det testar en psykiskt. Man får betala för allt som betyder något. Sån är lagen, inget alls vi kan fly ifrån. Jag ser det jag ser och jag ser inget annat. Och det jag ser när jag tittar jag mig rätt förbannad. Vi är på väg någonstans och jag vet inte var. Hoppas vi kan komma på det medan planeten är kvar. Skrila grejer, saker är det något jag har. Men ändå så är jakten på dem. Jag menar riskerna är många men de måste vi ta. För lidandet blir ännu större utan något kapital. Konsekvenserna spelar mig ingen roll. Den enda hjälp som jag kan få kommer ju inifrån. Och man kan fråga vem man vill, även de vänliga. Men ingen ära går att assistera femlingar. Så det hela resulterar i en nedåtspiral. Så vi kör det man och man och till den är kvar. Alla vill till himmelen men få vill ju dö. Man vill kamma in bildningen men så inga för. Man vill ha sin bit av kakan och man vill äta. Folk vill ta tillbaka men väga och ge. He's like a teased rap rapper nice. Yeah, bitch.